Välkommen till en liten andakt här i Sundsvalls församling och Skönsmons kyrka så här mitt i sommaren. Vi behöver ju de här stunderna av eftertanke och inte minst att fundera över vad det är att vara kristen. Och den här söndagens texter, den tar med oss till där texterna spetsas till. Vi lyssnar på de här orden från Lukas evangeliets 9:e kapitel. När tiden var inne för hans upptagande till himlen vände Jesus sina steg mot Jerusalem. Och han skickade budbärare framför sig. De gav sig av och gick in i en samarisk by för att förbereda hans ankomst. Men man ville inte ta emot honom eftersom han hade vänt sina steg mot Jerusalem. Då sa hans lärjungar Jakob och Johannes: Herre, ska vi kalla ner eld från himlen som förgör dem? Men han vände sig om och tillrättavisade dem, och de fortsatte till en annan by. När de kom vandrande på vägen sa en man till honom: Jag vill följa dig vart du än går. Jesus svarade: Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon, men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Till en annan sa han: Följ mig. Men mannen svarade: Herre, låt mig först gå och begrava min far. Då sa Jesus: Låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. En annan man sa: Jag ska följa dig, Herre, men låt mig först ta farväl av dem där hemma. Och Jesus svarade: Den som ser sig om när han har satt sin hand till plogen, han passar inte för Guds rike. Det handlar om efterföljelse. Och när man läser det här och lyssnar till det, så blir man nästan lite förskräckt. Det verkar som att antingen får man vara kristen och följa Jesus, och då gäller det och bara det. Allt annat får stå tillbaka. Tolkar man det så, så måste också allting annat stå tillbaka. Och var det så det var tänkt? Man måste också komma ihåg att Jesus ganska ofta, för att få fram sitt budskap, drev det till sin spets. Ta till exempel när han pratar om det här med att en kamel genom ett nålsöga. Det är omöjligt. Proportionerna blir så ofantligt stora. Och de som har funderat över betydelsen i den här texten som Jesus säger, menar nog att det som Jesus vill poängtera, det är att det innebär konsekvenser att följa honom. Det kan innebära att du måste tänka, begrunda och välja livsväg i många olika situationer där det också kan bli obekvämt. Att följa Jesus, att det inte bara är någonting som man gör med munnen, utan som man gör med sin själva livsinställning. I valen vi gör, både i stort och i stunden. Jesus säger på ett annat ställe också att vi ska leva i världen, men inte av världen. Så visst måste det vara möjligt att leva ett vanligt liv med familj, vänner, arbete, intressen. Men vi måste lära oss och vi måste öva oss i att se på oss själva, de vi har omkring, våra uppgifter och världen. Vi måste lära oss se det med Jesu blick. Vilket nog är lättare sagt än gjort. För kanske kan vi ibland känna att ja, men här vet jag vad som är rätt att göra.
Men ibland så låter vi bli av bekvämlighet eller brist på ork. Men vi behöver guidning för att veta och kraft för att orka och för att våga. Guidning kan vi få i Bibeln, men också genom andra som har skrivit om sitt liv som kristna och sin egen väg att följa Jesus. Och också i församlingen ska det vara möjligt att i gudstjänster och i samtal med andra kunna fundera över sin egen livsväg och vårt eget sätt att vilja vara Jesu lärjunge. Och viktigast kanske för att finna sin livsväg, alltså under själva promenaden på den, är nog att öva sig att leva i bön. Och att lita på att det är vår möjlighet att stå i kontakt med källan själv. Här är somliga dagar, vill man helst ligga kvar, och idag så känns det så. Jag är inte beredd att gå upp ur min bädd, men jag måste väl ändå. Herre, vore vårt liv en teater, smet jag gärna ifrån min entré. Ta nu inte det här för nå later, för du tror mig väl inte om det. Nej, men rollen jag dagligen spelar har jag aldrig fått till särskilt bra. Här är det talangen som felar, eller är det regi jag ska ha? Jag får spela på känn, ser du saken är den, att det manus du gjort för jag ur ganska fort. Och då blir det så här, du ser själv hur det är, just när scenen är min, sätter amfeber in. Du vet rädslan jag känner för en sträng recensent, som ska ge mig kritik för var gest och replik. Men finns knuttan av chans att få in mig någonstans, så säg till så jag hör, Herre, var min sufflör. Vi ber. Tack Gud för att du är med oss på livsvägen. Du vet våra svaga vägval, att vi är svaga, att vi inte alltid orkar, att vi inte alltid vet. Så kom med din ande, led oss när vi går framåt i livets olika skiften och i de situationer som vi hamnar i. Var med våra nära och kära och var med oss. Ge oss fantasi, styrka och kraft. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.